Jag får se att det är så fint här inne. Gå vidare. Vi ska bara ta en liten titt först. Bara. Nej, jag ska sitta i baren tror jag, ta en mjöd, tänkte jag. Ja, jag tänkte hon har inte varit här förut, min väninna. Låt mig få bjuda på en mjöd. Den här alkoholfria då? Jag hade ju inte alkohol. Nej, jag mår inte bra av öl. Det är inte, här är inte öl. Det är mjöd. Det, ja, det där är öl. Det smakar helt annorlunda. Det är gjort på honung och bär och grejer. Okej, men jag vet inte om jag... Eftersom jag har en sån konstig reaktion på öl. Det kan hända att jag har aldrig druckit öl.